tabii geçti ama. Ya. Säljsamtal är som ett frieri. Det får ett lyckligt slut när säljaren gör ett förslag och kunden säger ja. Att få kunden att bestämma sig, säga ja, är avsikten med varje säljsamtal, annars blir det en meningslös konversation. Ibland kan det gälla ett beslut att köpa din produkt, alltså ge dig en order. Andra gånger vill du ha ett beslut som gör att du kommer en bit längre på väg. Tillstånd från undersökning, en offert, ordnad demonstration beroende på din speciella bransch. Allt för många säljbesök leder till ingenting, till och med när kunden är redo och villig att säga ja. Samtalet misslyckas för att säljaren har så svårt att fråga. Låt oss se lite närmare på varför det är så. Här är en säljare av standardfönster till arkitekter. Han har gjort allt nödvändigt grundarbete för att arkitekten ska rekommendera fönstren för ett nytt byggprojekt. Men se nu själv vad som händer när det är dags för beslut. Fantastiskt vad man kan göra nu för tiden med glas och betong. Ja, strålande. Men för att återgå till fönstren. Just det. Tillbaka till våra affärer var det. Ja, hur tycker ni de skulle passa för de nya husen i ert projekt? Jag måste höra med min byggherre. Såklart ni måste. Men låt oss prata om trevligare saker. Hur går det för Gunnar på Konstfack? Åh, fint tack. Men ni måste ha en massa besök att göra. Nej, jag har ingen brådska. Men jag antar att ni har skeppan full. Ja, vars, jag har rätt mycket. Ledsen att ni slösat bort tid. Nej, jag gillar att prata. Jo visst slösade han bort sin tid, inte sant? Och sin kunds tid också. Han var rädd för att förstöra bekantskapen genom att koncentrera sig på sina affärer. Nu ska vi se honom i en annan roll. Som en säljare som har svårt att ställa sin fråga av ett helt annat temperamentsskäl. 100% malsäker och färgerna är garanterat äkta. Den här mattan kommer ni att tycka om. Den är väldigt snygg, men tycker ni inte att den är lite väl färgstark? En smakfråga förstås. Jag kan bara intyga att det är den bästa kvalitet man kan få. Äkta X-mönster. Men ni ska välja. Jag vet inte. Jag måste nog tänka på det. Kanske jag kommer igen på lördag om jag inte hittar någonting annat innan dess. Ja, tack så mycket då. Och välkommen hit igen på lördag. Du släppte henne ganska lätt, eller hur? Hon sa att hon skulle komma tillbaka. Ja, men du gick inte verkligt in för att få orden. Jag är här som mattförsäljare, men inte kunde jag väl tänka mig att krusa för någon. Om hon inte vill köpa så är det väl hennes sak. Kanske hon gärna ville köpa, men du frågade henne ju inte. Åh nej, vänta ett tag. Jag gav henne ju alla upplysningar. Om du sen tror att jag ska stå med mössan i hand och be om favör. En kund till. Förlåt mig. Krusa? Be om favör? Det är inte samma som att få ett köpbeslut. Om varan var den rätta för den här frun så skulle hon ha varit tacksam för hjälp med sitt beslut. Sen finns det ett tredje skäl varför säljare inte ställer frågan. Här försöker säljaren rabbla upp sin inlärda läxa. Från start till slut. Våra tekniker skulle göra en undersökning av hela byggnaden. Bedöma de olika brandriskerna. Rekommendera lämplig brandskyddsutrustning och de platser där den skulle... Förlåt mig. Har ni betalt för undersökningen? Och när undersökningen är gratis och utan förbindelse. Vad var jag? Jo visst, de platser där den skulle sättas upp. Och samtidigt kunde de granska möjligheten att evakuera byggnaden vid Älvsboda. Och påvisa för er om de är otillräckliga. Märkte ni det? Kunden frågade om han skulle betala för undersökningen. Då skulle säljaren ha inriktat sig på ett beslut. Men nej, han var upptagen av att genomföra sin planerade presentation till det bittra slutet. Planering är viktigt, det är självklart. Men din plan måste vara flexibel. Du måste ha modet och det sunda förnuftet att avvika från den och be om ett beslut när du ser din chans. Och nu ska vi titta på ett skäl till att inte ställa frågan. Fruktan att misslyckas. Den här killen är rädd att hans kund ska säga nej. Det här är hans 10:e besök idag och han har fått 9 avslag. Hans humör är ända i botten. Så för att inte riskera ett nej till gör han allt för att undvika att komma i en situation där han inte kan låta bli att ställa frågan. Och jag tror inte ni kan hitta någon som kan ge er så bra marginal på klockor av den här klassen. Nej, Excelsior-märket ger mig bara 25%. Där ser man. Men gör inga förhastade beslut. Jag tar och lämnar de här broschyrerna.
Och sen kan ni ju tänka över saken ett slag. Jag vet inte, jag skulle behöva mer upplysningar. Hon är säkert ganska upptagen nu, jag återkommer. Vi har alla träffat säljare som denne, men han har fått det hela om bakfoten. Det är en väldig skillnad mellan att misslyckas och att vara misslyckad. Han kommer inte någon vart utan att fråga efter beslut. Han måste ställa frågan och han måste räkna med att han får ett nej ibland. Och kom ihåg, ju fler köpbeslut man ber om, desto fler har man chans att få. Ja, nu har vi sett vår vän spela fyra roller. Kanske de var karikatyrer. Men många av oss är faktiskt rädda av olika skäl. Rädda att förstöra en fin vänskap. Rädda att krusa, be om favör. Rädda att ändra den lagda planen. Rädda att misslyckas. Alltid rädda för att ställa frågan. Det är en utbredd rädsla hos säljare då de ska försöka få köpbeslut. Det vi nu har diskuterat är nästan alltid symptom på en enda grundläggande rädsla. Rädslan för det okända. Oron för hur det ska gå, för man vet ju inte tillräckligt mycket om kunden. Man lever i en ovisshet och osäkerhet. Ovisshet, osäkerhet, oro för hur det hela ska sluta. Är inte det orsaken till rädsla i varje situation? Säljaren som är okunnig om vad hans kund tänker är som den här killen som inte känner sin flicka nog för att veta hur de skulle reagera om han friade. Han känner sig villrådig för han vet inte alls vad hon tänker på just nu. Han vet inte vad det är som avgör om svaret blir ja. Och samma gäller med säljaren. Han är rädd om han inte vet. Kanske han inte vet om hans kund verkligen behöver hans vara. Eller om han har befogenhet att besluta. Det finns en mängd okända faktorer som kan ge säljaren rädsla. Men det borde inte vara okända, eller hur? Under loppet av ett väl genomfört samtal tar säljaren reda på de omständigheter under vilka hans kund är redo att säga ja, vad som fattas för beslutet. Och han börjar visa för kunden hur hans vara eller tjänst uppfyller också dessa krav. Han tar reda på vad det är genom att tala med sin kund och vad som är ännu viktigare, genom att lyssna till det kunden säger. Genom att ställa frågor och lyssna till svaren. Genom att helt enkelt kommunicera riktigt. Detta är en så viktig del i säljarens jobb att det har gjorts en speciell film bara om det. Men just nu ska vi ägna oss åt att åstadkomma beslut. Så låt oss anta att vårt samtal har varit en bra tvåvägskommunikation. Vi vet vad vår kund kräver för att besluta sig och vi har bevisat att vår produkt fyller hans krav. I det här läget ska vi sluta med att titta på säljaren, på oss själva, med att tänka på vad vi känner. Nu ska vi sätta strålkastaren på kunden och tackla problemet från hans synpunkt. Och fråga oss, hur bär vi oss åt för att åstadkomma beslut? Det gör vi genom att fråga vid rätt tidpunkt och på rätt sätt. Och rätt tidpunkt är tidigast möjliga tillfälle. Skjut inte upp det, då kan det gå så här. Ja, öppna den. Åh, den är underbar, älskling. Ja, roligt att du gillar den. Jag letar i många affärer innan jag hittar den. Gjorde det. Sätt den på hennes finger, gosse. Jag ville ha någonting som var riktigt fint. Till slut hittade jag den i en liten antikaffär. Sätt den på hennes finger. Ser du de här markisiterna? Markisiter? Jag trodde det var diamanter. Det är ju samma sak faktiskt. Du kan behålla dina begagnade smycken. Tack så mycket. Jag tar den aldrig på mig. Ja, men älskar jag... Förstår du? Det är förvånande många säljare som för fram sina kunder till just där beslutet ska fattas. Men sen förstör allt genom att prata. Så försök åstadkomma beslut vid tidigast möjliga tillfälle. Vid första tecken som visar att kunden är färdig att besluta sig. Och han är färdig förstås när han säger någonting sånt här. Herr säljare, ni har fångat min uppmärksamhet och gjort mig intresserad från första början. Era intelligenta frågor har fått mig att klart inse vad det jag vill ha. Och ni har bevisat tillfredsställande att det ni har att erbjuda är mycket bättre än någonting annat. Jag har förstått varje ord av vad ni har sagt och jag är nu färdig för att fatta mitt beslut. Naturligtvis är jag lite nervös och tveksam att ändra mig, men om ni ger mig den minsta uppmuntran ska jag med glädje bestämma mig. Men tyvärr finns det nog inte många kunder som uppför sig sådär, så därför måste du själv känna efter när han är färdig att besluta. Han ger dig signaler, beslutssignaler när han är mogen. Ofta vet han inte om att han gör det.
men du kan upptäcka dem om du tittar och lyssnar noggrant. Din kund kanske ger dig en beslutssignal genom att visa ett stigande intresse för vad du erbjuder. Eller genom att bete sig som om produkten redan tillhörde dem. Eller genom att ändra attityd och visa sig mer öppen för dina förslag. Det här är exempel på beslutssignaler som folk ger genom sina handlingar. Andra märks på vad de säger. Till exempel ett nervöst sökande efter nackdelar som här. Du röker väl inte i sängen, va? Eller signalen kommer som en begäran om råd. Tycker jag ska bedåra bli brutarna? Man kanske ber dig att bekräfta en detalj som du redan har nämnt. Du älskar väl mig, eller hur? Så din kund kan sända ut beslutssignaler genom vad han säger och vad han gör. Låt oss se hur det är i det verkliga livet. Få se om du upptäcker köpsignalerna i det här samtalet mellan en jordbrukare och en som säljer kreatursfoder. Trevligt att se att du klarar dig fint på mässan, John. Du måste vara stolt över dina djur. Det är jag faktiskt. Och inte bara på uppvisningar. Vi ger ingen dum avkastning, det måste jag faktiskt säga. Du kan öka dem med 5% om du använder vårt foder. 5%? 5%. Och det är en objektiv siffra, John. Det här är en fullständigt opartisk rapport om den ökning av mjölken som fodret ger dig. Får jag se den? Det beror på den höga proteinhalten i vårt foder. Så det innehåller så mycket värdefulla näringsämnen. Såg du? Säljaren såg inte. När kunden tog rapporten var det en signal om att han var klar för beslut. Säljaren skulle ha försökt få beslut då istället för att fortsätta med tekniska detaljer som kunde splittra intresset. Men än finns det chanser. Här är en ny beslutssignal om ett ögonblick. Lyssna. Så den extra kostnaden för vårt foder blir mer än kompenserad genom ökningen av din mjölkproduktion. Ja, jag förstår det. Måste jag skriva på ett kontrakt och binda mig för ett helt år? Jordbrukaren letar nu efter dolda nackdelar. Det är en signal om att han är klar för beslut och bara behöver en direkt fråga för att köpa. Här är nu en annan kund som just ska sända ut några beslutssignaler. Och den här arbetsplattan kan man få som en extra utrustning. Hur mycket kostar den? Den extra plattan? Bara 45 kronor i tillägg. Jag undrar om jag ska ta den. Vad tycker ni? Hon ber om ett råd. Det är hennes beslutssignal. Säljaren som har öron att höra med vet att vad hon verkligen menar är det här. Jag vill gärna köpa den. Snälla ni hjälp mig säga ja. Kunden kunde ha sänt en annan slags signal vid det här stadiet i intervjun. Du måste hålla ögonen öppna för den här signalen. Och den här arbetsplattan kan man få som en extra utrustning. Hur mycket kostar den? Den extra plattan menar jag. Bara 45 kronor i tillägg. Hon sa inte ett ord. Men vad hon gjorde avslöjade hennes känslor. Hon tog bort en fläck från tvättmaskinen. Det är något som en duktig husmor skulle göra om produkten verkligen tillhörde henne. Handlingar som den här visade att kunden i sitt eget medvetande redan liksom har börjat äga det du säljer. Det är helt säkra beslutssignaler. Vårt nästa exempel på en beslutssignal utspelas på ett kontor. Där ändamålet med säljsamtalet är att avtala en demonstration av produkten. Om några av era kollegor hade tid över för en demonstration av den här maskinen. Jag har inte tid. Det skulle ta bara några ögonblick. Nej, det går inte alls. Jag förstår hur upptagen är, Mr. Williams. Det är just därför jag tycker ni borde se den här maskinen i arbete. Då skulle ni själv se hur den kan spara flera arbetstimmar per dag. Jag föreslår att vi avtalar om en demonstration med detsamma. Jag kan ordna på tisdag. Skulle morgonen eller eftermiddagen vara bäst? Ett spänt och fåordigt kundämne ger plötsligt efter. Det är en beslutssignal. Om en disträ och passiv person plötsligt visar intresse, är det också. Om ett kundämne ändrar kroppsställning kan det betyda att han också har ändrat mening. Här är några fler signaler. Den knutna handen som öppnas. Den rastlösa blicken som riktas mot dig. Handen som vill röra vid produkten. Alla såna här signaler, uttalade eller inte uttalade, säger dig att tidpunkten för beslut har kommit. Det gäller för dig att vara lyhörd för dem, att lägga märke till dem och att handla. Passa på tillfället och fråga om beslut så fort som möjligt. Här är ett sätt att göra det. Ska vi gifta oss? Ja! Enkelt och utan tvekan. Men kanske är det inte alltid så enkelt som här. Ser du? Även om folk verkligen vill ha det du erbjuder är det slutliga avgörande steget väldigt svårt att ta. De blir osäkra och nervösa. De tvekar att ändra något gammalt och vant till något nytt.
Lösningen är enkel. Gör det lätt för kunden att säga ja. Den avslutsteknik som säljexpertisen använder är till just för det. Den gör det lätt för kunden att säga ja. Så här fungerar den. Ska vi rymma i det här stort bröllop? På frågan ska vi gifta oss kunde hon ha svarat ettdera ja eller nej. Men med ett positivt alternativ gav han henne två chanser att säga ja. Låt oss än en gång titta på jordbrukaren och foderförsäljaren. Just som det kommer en beslutssignal. Måste jag skriva på ett kontrakt och binda mig för ett helt år? Nej, du kan köpa så mycket eller så lite du vill. Skulle du vilja pröva 500 kilo till att börja med? Eller vill du ha 2 ton och dra fördel av storköpsrabatten? Rabatt vill jag gärna ha. Och jag har gott om utrymme. Jag tar 2 ton. 500 kilo eller 2 ton. Välja mellan ja och ja. Vill ni ha den blåa eller den röda? Vill ni ha den 2 eller 4 dörrars? Ska jag arrangera demonstration på tisdag eftermiddag? Eller är morgonen lämpligare för er? Vill ni ha försäkringen med eller utan ansvarsdel? Erbjud kunden alternativ. Och det troliga är att han säger ja till ett av dem. Här är en annan teknik. Var skulle du helst vilja bo när vi har gift oss? Den frågan förutsätter ju att hon vill. Det är lätt för henne att säga i stan eller på landet, och då har hon sagt ja utan att det varit så svårt att fatta beslut. Jag undrar om jag ska ta den extra plattan. Vad tycker ni? Jag tror att ni skulle sakna den annars. Om jag får ert namn och adress så kanske vi kan skicka hem den före lördag. Fru Jonsson, eller hur? Med 2 eller 1 S? 1. Han tog beslutet för givet och det gick bra. Det gjorde det lättare för henne att acceptera än att säga nej. Det skulle kräva en ansträngning från henne att hindra säljaren från att skriva ut orden. Men ingen alls att låta honom fortsätta. När vi är gifta måste jag väl ge upp ungkarslivet. Men naturligtvis, jag gör det gärna för dig, min lilla älskling. Generös, eller hur? När han erbjuder sig att göra uppoffringar blir det svårare för flickan att säga nej. Kontorsmaskinsförsäljaren följde också upp en beslutssignal genom att göra det lättare för sin kund att säga ja och svårare för honom att säga nej. Ni kan få den här frankeringsmaskinen kontrollerad av postverket till exempel en gång i månaden. Ja, sen. Apropå det, ni sa att de kunde trycka en reklamslogan samtidigt som den frankerar, eller hur? Ja, just det. Jag har ett förslag åt er. Om ni är med slogan ni tänker använda så ska jag ha det med vid demonstrationen. Genom att erbjuda en tjänst har säljaren här gjort det ganska svårt för kunden att säga nej. Den här metoden kan användas i många situationer, till exempel... Vi har ont om varan just nu, men jag tror att jag kan ordna leverans omedelbart. Om vi skyndar oss, kan jag låna er telefon. Förstår du? Och slutligen finns då den här metoden. Eftersom du är trött på dina föräldrar och gärna vill ha ett eget hem. Och eftersom jag kan ge oss bägge den levnadsstandard du vill ha. Eftersom du tycks föredra att vara med mig framför Tom, Dick eller Harry. Och eftersom vi båda tycker att vi ska ha 3 barn, en katt och en papegoja. Eftersom du alltid har önskat junibröllop och det är den 20:e redan. Så måste vi ju tala med präster om snabbvigsel. Inte sant? Inte särskilt romantisk kanske, men en mycket logisk uppläggning. Den här tekniken åstadkommer under, förutsatt att du verkligen vet på vilka grunder kunden beslutar sig. Du sammanfattar ditt förslag i termer som kunden förstår och presenterar dem så att beslutet du vill ha är helt självklart och det enda tänkbara för kunden i fråga. Om jag förstått det rätt, vill ni frigöra folk från postexpeditionen och ge dem andra uppgifter? Men ni måste klara av en växande mängd av utgående post utan att öka de nuvarande kostnaderna. Det är det som är problemet. Ja. Eftersom den här maskinen frigör 2/3 av er postpersonal och eftersom den frankerar 500 brev i timmen, vilket är mer än era maximibehov, och eftersom den kostar mindre att hyra än man ni spar in i löner, så är ni naturligtvis intresserade av att få den godkänd så snart som möjligt. Eftersom saken brådskar ska jag försöka ordna en demonstration imorgon. Han gjorde det inte bara lätt att säga ja, han gjorde det oundvikligt. Därför att han lät kunden fatta beslut utifrån denna sin egen situation. Det finns många andra avslutstekniker. Några är så enkla som att räcka kunden en penna. När du analyserar dem finner du dem alla baserade på samma enkla princip. Gör det lätt för kunden att säga ja. Jag sa i början att ett säljsamtal är som ett frieri. Det får ett lyckligt slut när man kommer med ett förslag som besvaras med ett ja. Naturligtvis skulle jag tillagt, och de levde lyckliga i alla sina dagar. Överge inte din kund när du väl har fått ett beslut. Gratulera till ett klokt beslut och se till att kunden är tillfredsställd. God försäljning betyder nöjda kunder, och nöjda kunder har en vana att föröka sig.